Hej på er allihopa och god jul! Julafton idag! Och jag ska vara tomte och jag ska typ sitta vid datorn. Jag ser ju vädret, är inte perfekt, men jag menar vi klarar oss. Det kommer inte snö för att vi klagar, vet ni, som jag skrev på Twitter igår. Så det är onödigt att klaga på det, för att det hjälper ingenting att klaga på att det inte är någon snö liksom. Men i alla fall, om ni får ursäkta att det är jättestökt i mitt rum, så här ser det ut. Här är sån. Men vi har besök från Norge. Från min släkt i Norge. Min gammel mormor som är 94 år och lite annat folk. Så det är roligt, tycker jag. Jag tror inte jag har något mer att säga just nu. Jag tänkte att jag har inte gjort någon vlogg på några veckor. 2 veckor tror jag. Så jag tänkte att jag ska göra lite idag faktiskt. För att det är julafton och jag vill vara snäll. Så vi ses förmodligen sen idag. Ho. Okej, jag ska vara tomte om typ 5 minuter hos grannen. Så jag är på väg dit nu. Och jag behövde ta en liten omväg, för jag kände att jag ville inte att alla skulle se mig. Inte alla grannar i alla fall, för att ni vet inte. Nej, men så jag ska vara tomte nu. Jag har lite paket här. Jag funderade på om jag skulle öppna dem lite innan, men det vore lite oklyst, kände jag. Nej, men jag behöver väl inte filma så mycket mer nu. Jag tänkte att jag filmar inte mer sen, för att det är jul och jag sa att jag skulle filma idag, så vi ses förmodligen sen idag. Så där, nu har jag varit tomte. Ni ser, de här kläderna är ju jämt lite för stora sådär, men ni ser ju. Men det gick bra, tror jag, så jag gjorde inte så mycket, för att de ville inte att jag skulle komma in. Eller jag vet inte. Men jag skulle bara ställa säcken utanför huset och knacka på fönstret. Och så, jag knackade inte eftersom de stod där och glodde på mig. Så jag kände att, varför ska jag knacka när de redan vet att jag är där typ. Så jag knackade inte, annars gick det väl bra. Skägget är inte enkelt. För att man måste, det ramlar av hela tiden och bla bla bla. Men ja, oj, nu hör ni mig säkert inte ens, men då vi ses snart. Hej på er allihopa, nu är det dagen efter julafton. Och jag filmade bara 3 klipp igår. Det känns skäms. Jag lovade att filma massor och så bara. Så glömde jag bort det och filmade inte alls mycket, för att vara ärlig. Hoppas att ni alla hade en fin julafton i alla fall. Och att jag fick några bra presenter helt enkelt, så jag tänkte så här, eftersom bara att jag ska komma på någonting nu att säga. Jag tycker att ni alla bara kommenterar grejer som ni fick i julklapp helt enkelt. Fick ni ingenting i julklapp, behöver ni inte skriva det. Men fick ni någonting, så kommentera det, så får jag också veta vad ni fick. Så vi säger så, förlåt att jag inte filmade mer än 3 klipp igår. Plus det här, fast det här är dagen efter, här 25, men juldagen liksom, okej. Jag har inget mer att säga faktiskt. Men god jul och gott nytt år. Och sitt bänkade fram på YouTube 1 januari klockan 19:00. Min huvudkanal, då det släpps ett riktigt stort announcement thing i folk. Så be there, säger jag bara. Ha det fint idag.